Läget är bra för Öl och det är tur att målet öppnar. Vilken räddning! Vilken räddning! Han kommer fram och tar den där. There's a moment in your bones when the fire takes over. Blood is running, heart is pumping as the battle gets closer. Krüger kommer att detta, han är alltså Ögren. Ögren till Krüger! Och det är målgörden! Han får upp ögskyddet. Ja, så blir det till Krüger. We'll be screaming now, we can be heroes everywhere we go. Everybody who gave up is just a fool for wanting it more than anybody against us.